Hejsan och hjärtligt välkommen till en ny video. Idag ska vi installera OpenSUSE Leap 5.6. Det kom ut den här månaden till release date 24.06.05 till VSL i alla fall. Jag vet inte om det var ute tidigare till som beta. Det lär det ha varit. Vi ska installera med KDE Plasma. OpenSUSE Leap är inte en rolling release. De tar det lite lugnare. Så vi får KDE Plasma 5 med OpenSUSE Leap 15.6. Du hittar det här. Enkelt lätt. Release date 24.06.05. Mycket bra. Eller så hittar du det i shoppen. Bara söka efter OpenSUSE Leap och öppna och installera. Så kommer du igång. Låt oss börja installationen. Jag har installerat OpenSUSE Leap. Så det är inte så mycket att klaga på. Låt oss börja installationen då så att säga. Så vi kommer igång någon gång. Det kommer bli en lång och härlig installation det här. Börjar vi med att ta bort symbolic link errors. Klipper och klistrar en efter en. Bra. Tar vi en reboot, en omstart för helvete. Av OpenSUSE Leap 15.6. Senaste av det senaste. Ska vi ta och uppdatera. Då ska vi OpenSUSE Leap 15.6 med KDE Plasma. Det kommer bli en halvlång installation där, det tar sin lilla tid. Klart. Ska vi ta och installera systemet. Klart, kan vi ta en omstart där bara för skojs skull. Ska vi skriva in det här också att vi tar en omstart. Så det är dags att installera lite program. Inte så mycket, bara lite grann. Ta lite kaffe under tiden, det är alltid gott morgonkaffe. Så kuken står. Av sig själv. Här riktigt så bra är det inte, men nästan. Det är ju grundprogram bra att ha. Gnome Terminal, så vi har någon terminal till KDE Plasma. Ska vi ta och installera Pacman. Det har ingenting med Arch att göra om man tror det. Och det är lite extra paket. Lite kodex och sånt där som är bra. OpenSUSE var det första Linuxen som jag började jobba med. OpenJust Super. Och blev verkligen fast för Linux efter det. Sen har det rullat på med olika varianter, men OpenSUSE, det har en plats i mitt hjärta. Det var min första Linux-variant som jag började arbeta med. Jag hade på till exempel desktop eller laptop. Jag körde IPTV och lite annat smått och gott, e-post och sånt.
Och tar det lite lugnare med Open Source, Leap and Tumbleweed som är Rolling Release. Som alltid har det senaste, det är inte alltid det bästa. Det kan vara något som alltid brukar krångla, även fast de testar av det väldigt hårt innan de släpper något. Men Tumbleweed är lite väl hård på uppdateringarna. Uppdaterar vi det, ska vi ta och lägga in det. Always Trust. Installera lite program. Ska vi ta upp i Codex. Inte så mycket att installera. Installera lite program till VSL. Allt är bra. Jag rullar på och tar bara farten det här. Sverigevänner. Det ser mycket bra ut. Klart. Ska vi ta och öppna terminalen med sudo yast eller paste in terminal. Sudo yast, gå på software management. Och här går vi på dependents. Och klicka på accept. Det är inte så mycket att tanka ner, men det tar sig en lilla stund. Nu installerar jag nödvändiga paket som är rekommenderade av OpenSUSE. Och det brukar vara bra grejer alltid. Här kan du även söka efter Xorg, Wayland och så vidare paket. Det är verkligen bra just. Sen är det dags att installera KDE Plasma. Jag provade Leap 15,5 förut och det var inte alls lika bra. Lika driftsäkert. Så 15,6 är mycket bättre av OpenSUSE Leap med KDE Plasma som desktop. Hyperland kommer inte att köra än för att VSL stödjer inte grafikhanteringen. Jag har provat och försökt men det går inte och Hyperland är väl lite i halv. Det är bra men det är för tangentbordskrigar. Man får använda hela händerna hela tiden. Upp och ner och fram och tillbaka för att lyssna på lite musik eller byta en låt eller kolla på IPTV. Ja, det är ett jävla håll igång. Finish. Exit. Det var inte mycket att installera. Klart. Går vi tillbaka till sudo yast. Så får vi lite mera program. Och på dependence. Det blir lite mer att installera, men nu installerar vi mycket program till vad heter det, KDE Plasma. 10 minuter passerar och installera tid. Bara att slappna av.
De skriver inte så mycket om Leap. Det hade de kunnat göra faktiskt. City System Recommendation och så vidare. Det är ett bra program helt enkelt. En bra Linux-distribution. Jag rekommenderar faktiskt till nybörjare att börja med OpenSUSE. Och sätta sig in i det ordentligt. Nu får vi LibreOffice, vi får GIMP, vi får lite andra program. Där är väl lite sådär. Men det är lika bra att göra det. Sverige vänner. Så blir det bra det här. Allting sköts automatiskt och snyggt. Som vanligt med OpenSUSE. Verkligen användarvänligt. Har det ändå nytt med Tumbleweed då? Är det som vanligt? Det är en rolling release. Så man får alltid det senaste. Ja, det är bra. Jag gillar Tumbleweed också. Men Leap är lite bättre tycker jag. För att det är lite grann. Det är alltid 6.1.5 av KDE och Plasma och sånt där. Gnome och sånt där. Så alla oftast fungerar det bättre med plugins och grejer. En liten avstickare där från installationen. Tretton minuter passerat av vår härliga tid tillsammans. Ojsan, det var lite grann. Så vi tar och installera Google Chrome via OPI. Det är en liten sökfunktion. Du behöver inte använda sudo och sånt. Väldigt bra. Jag diggar OPI. Och Yast. Och Zype. Som är som apt eller DNF. Yast är lite mera grafik. Du kan söka efter skript, få uppdateringar. Göra ganska mycket grejer. Det blir bättre sen när man har en konsol. Då kan man även byta kernel och så vidare. Hålla på att byta firewall, hostname och allt möjligt gott. Via Yast. Open sökfunktion. Finns det inte i OPI så finns det inte. Kan finnas lite grann i deras shop också, men det brukar inte. Det brukar inte där. Finns det inte på OPI så finns det helt enkelt inte. Eller om man söker via Yast. Sverige vänner. Det är bara det här som tar lite tid. Men det har vi tid med. Vi har ingen som helst brådska.
Nu är vi inne på upploppet av installeringen av uppdateringen. Den tar även med upp program som man glömmer, så det är inte så jävla dåligt. Det är faktiskt bra. Där var vi färdiga. Klart. Tar vi ett tar och avslutar och hoppar ut ur Yast. Ska vi ta och installera min favoritwebbläsare. Och Chrome Stable. Sen ska vi ha såklart Open Blanket, det måste vi ha. Då lyssnar på olika ljud, på ett café, en brasa eller någonting. Det är min favorit faktiskt det här för oss psykskallar. Att lyssna på ljud, fåglar och annat irriterande. Sen ska vi ta Fast Fetch. Jag hoppar över Neo Fetch den här gången. Ska vi ta och kolla vart vi är någonstans i installationen. OpenSUSE Leap 5.6 2454 paket, bash, Windows Terminal, bla bla bla, lite information om utrymme och så vidare. Ser bra ut. Låt oss ta och starta om. Jag ska ta skrivare i texten här också. Jag har ingen brådska. Ta och startar om. Eller sätter upp GBSL menar jag. Där ska konfigurera det. Ta första alternativet. OpenSUSE Leap 15.6 kan ta lite tid det här. Tar andra alternativet. Så ska vi ta tredje alternativet också. Där var vi färdiga. Tar vi en extra omstart så ska vi starta från GVSL, Shell, Bash, Terminal, Console. Kalla det för vad fan ni vill, mina goda vänner. Men det är en terminal i alla fall. Det kan det här ta lite tid innan det startar. Ska vi ta och klistra in de här små raderna. Vi tar och skapa ett skript. Och lista in de här härliga raderna. Tar vi en omstart så ska vi ta och starta igång KDE Plasma. Via
Open Source Leap 15.6, det senaste av det senaste, naturligtvis, som alltid. Där kom det igång. Så det är dags att starta igång desktopen. Nu är det bara att vänta. Open Source Leaps egna konsol, så den är branded istället för det vanliga klassiska KDE Plasma svamlet. Så det är ju nice att de hittar på lite eget. Sverigevänner, alltid gott. Och där var vi välkomna. Oj, this is Open Source Leap 15.6. Nice, alltid lika trevliga. Sitter väl lite ikoner. Jag vill ta fram min favorit. Och så kan vi ta och starta den. Ska vi se om vi har något ljud. Jajamän, här har vi blanket. Ska vi lyssna på när det regnar. Och så självklart lite irriterande fåglar. Och det här loopar hela tiden, dygnet runt. Eller när vi sitter på ett café, kan det vara lite av trevligt det. Nog lekt med det här nu. Lycka till med... Så vi ser någonting, sådär ja. Lycka till med Open Source Leap 15.6 och till 64 på Windows och så vidare. Det ser bra ut. Tusen tack för att ni har tittat och ha en mycket bra dag, Sverigevänner. Så ses vi i framtiden med nya påhitt. Ha en bra dag.